från den här paneldiskussionen tar jag främst med mig vilken spännande tid vi är inne i och vilka möjligheter vi står inför och alla nya liksom, applikationer och tillämpningar nu av generativ AI och annan AI inom hälso- och sjukvården. Jag tror att det viktigaste att ta med sig nu när man står inför att både så här utveckla nya produkter, det är ju att man har hälso- och sjukvårds- eller hälsoprofessionen med sig, men att man även har kontakt med patienter, brukarna, när man utvecklar de här nya metoderna. För det är ju viktigt sen när man sen ska implementera det. Och att identifiera potentiella intresse och målkonflikter, alltså etiska problem som måste finna en lösning innan det implementeras. Och där tänker jag att det är viktigt med kommunikation både med professionerna och patienterna och att man skapar liksom, både utvecklingsfasen men sen implementeringsfasen. Att få till den där dialogen och tänka efter före innan man implementerar för att det inte ska bli ett bakslag. Undvika att det blir problem genom att tänka efter före. Statens medicinsk-etiska råd är ett rådgivande organ till regering och riksdag främst, men även också till hälso- och sjukvården. Vi bevakar ju forskningsfronten för att identifiera etiska frågor som aktualiseras i relation till ny teknik. Och liksom etiken, det är ju ett redskap både för att se till möjligheter och risker och kan vara ett stöd då vid implementeringen. Vi ska ju dra nytta av de möjligheter som finns, men göra det på ett bra sätt.